Backen är klippt och portarna på plats. Underlaget är gräs och idag kom folk från hela Sverige till Brösa för att delta i första inofficiella grässlalom-SM. Ja! Kan du komma in? Det ser ju ut som skidåkning, men alltså beskriv. Känslan, först när man ställer sig på skidorna så känns det ju väldigt annorlunda. Det känns som att det är en kombination mellan 5 meter långa träskidor och inlines på fötterna. Paulina Grassel från Sunne är juniorvärldstvåa i slalom. Det är väl med skidorna som inte direkt böjer sig lika mycket, utan det är som pansarvagnar man åker på, så det är riktigt spännande att försöka göra någonting av det. Reportern som trodde hon kunde åka slalom förstår absolut ingenting. Vad säger de om backen här, Melanie? Den är ganska brant, men väldigt bra. Hur är det jämfört med vanliga skidor? Det är väldigt konstigt. Och nu ska du tävla strax. Jajamän. Hur går det då? Ja, det ska nog gå bra. Det kändes bra på träningen, så att vi ska se vad det blir.